smörjer dagarna. Var redda dag. Sipar skitsam som vore i någon dag. Ändå är hjärtat tomt. Det är vatt och det är tungt. Och livet mitt förtjänst. Så in i vuckan tung. Du är den delen av mig. Ja, nu kommer en liten äkta låt, och vad blir det, tomten? Vad blir det för...